Andreas heter jag. Jag är montör på Kvänum Energi och jobbar med kabelutsättning, mätarskåpsbyten, mätarservice och laddboxinstallationer. Sådana saker. Det som fick oss att bli intresserade av drönare var att vi hade ett behov av att förbättra våra besiktningsresultat. När vi insåg hur mycket helikopterbränsle vi kunde spara in och hur mycket buller vi kunde ta bort ifrån det hela så var valet lätt för oss. Efter att ha testat drönaren och sett resultatet så insåg vi att vi kommer att behöva söka kategori specifik BVLOS då vi har mycket ledningsgator där vi helt enkelt inte kan följa drönaren visuellt. Jag tog kontakt med en tjänsteman på Transportstyrelsen och han hjälpte mig igenom detta och det har varit en utmaning. Men nu har vi fått tillståndet och det har hjälpt oss oerhört mycket. Den stora utmaningen med att flyga BVLOS i just i ledningsgator och i skog är att du får snabb dämpning av signalen. Och när Svedron talar om för mig att Enhanced Transmission har kommit ut och har blivit laglig i Sverige, så hoppar vi på det med en gång. Och det har verkligen förändrat våran arbetsmiljö när det gäller att flyga i terräng. Att flyga BVLOS tillsammans med Enhanced Transmission gör att vi har i stort sett obegränsad räckvidd. Vi behöver inte bry oss så mycket om det kommer terräng emellan. Vi har ju en dongel med simkort i drönaren och man kan ju även välja att ha det i handkontrollen. Men vi valde och sätta en 5G-antenn fast monterad på bilen tillsammans med en 5G-router för att få maximal kapacitet där vi står och flyger ifrån. Installationen av dongen var fruktansvärt enkel. Det var bara att öppna en liten lucka, stoppa i dongen och skruva igen. Sen fungerade det. Första gången jag körde systemet skarpt så var växlingen mellan radiolänken och Enhanced Transmission helt sömlös. Det gick så enkelt så jag trodde inte ens det fungerade först förrän jag såg hur långt bort jag var. Det fanns ingen delay, ingen lag, ingenting. Även Return to Home funkar ju klockrent via Enhanced Transmission. Enda problemet när du flyger Enhanced Transmission är att du kommer så långt bort så ibland så måste du påminna dig själv om att du måste hinna hem också. Med BVLOS och 4G-tekniken så kan vi ju täcka enormt stora ytor och göra arbetet på kort tid. Det är bra för miljön. Vi sänker kostnader, vi får ett bättre resultat. I takt med att elnätet blir äldre och det tillkommer en massa infrastruktur så ser jag ju att drönaren är ju framtiden. Vi kommer ju bara få mer och mer att göra med den. Vi kan termografera, vi kan titta på transformatorer, kabelavslut, allting. Saker som vi inte ser med blotta ögat. Drönaren är ju IP-klassad så vi kan flyga i regn. Den klarar stark vind och vi har även skaffat en spotlight till den som gör att vi kan besiktiga i mörker. Sammanfattningsvis kan man väl säga att drönaren som var ett fantastiskt redskap redan från början blev så mycket bättre med BVLOS och Enhanced Transmission. Jag uppmuntrar verkligen andra nätägare att utnyttja den här tekniken.